I matten pratar vi ju ganska ofta om siffror och tal. Och ibland kan man ju undra vad det är för skillnad på siffror och tal eller om det egentligen är samma sak. Men det är faktiskt så att det finns lite skillnad mellan dem och det tänkte jag berätta lite om nu. Om vi börjar med siffrorna. Så är det ju så att vi har ju 10 stycken siffror. Det finns 10 stycken siffror. Det finns 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 och 9. Det är sammanlagt 10 olika siffror. Det är de siffrorna vi använder när vi ska göra tal. Och om vi använder de här siffrorna så kan vi ju faktiskt göra vilket tal vi vill. För tal, det bildar man av siffror. Vi kan skriva det här. Bildas av siffror. Och då kan vi ju faktiskt bilda vilket tal vi vill. Till exempel så skulle jag ju kunna ta en 4 och en 2 och en 1 och bilda talet 421. Jag skulle kunna ta till exempel en 7, en 5, en 9 och en 8 och bilda talet 7598. Men det här är alltså tal som bildas av siffror. Jag skulle kunna också bara ta talet 9. Men det sa jag ju var en siffra. 9 var ju en siffra. Men det kan ju förstås också vara ett tal. Så tal behöver inte alltid vara flera siffror tillsammans. Men siffrorna är alltså det vi använder för att bilda tal. Så nästa gång som ni hör mig lite slarvigt säga i att ni ska göra ett tal i matteboken så kan ni ju rätta mig och säga att vi ska faktiskt göra en uppgift i matteboken, inte ett tal. För tal, det är ju någonting annat.